I del 1 rövade trollkonungen bort kungens 3 döttrar. Soldaten, fänriken och sergeanten gav sig ut för att försöka rädda prinsessorna. På vägen mötte de trollet Lunkentuss, som visade dem vägen till trollkungens slott. Soldaten dödade trollkungen med ett magiskt svärd. När de försökte lämna slottet genom ett långt schakt försökte fänriken och sergeanten mörda soldaten med en granat. Schaktet kollapsade. Soldaten klarade sig, men var nu fångad i trollkungens slott. Soldaten var nu tvungen att gå tillbaka samma väg som han hade kommit. Han hittade nu fler rum än tidigare. I ett fanns en klädnad i jätteformat. Den hade uppenbarligen tillhört trollkonungen och den var mycket präktig. Soldaten hittade en visselpipa. Soldaten blåste i pipan och genast stod trollet han hade träffat tidigare framför honom. Lunkentuss, är det du? Frågade soldaten förvånad. Ja, det är jag. Jag har varit salige kungens farfars löpare ut i 1000 år. Jag hoppas nu nåden att få tjäna ers majestät. Vad behagas? Kanske något att äta och dricka, sa soldaten som var mycket hungrig. Lunkentuss ställde raskt fram bröd, smör, tilltugg och brännvin, och soldaten åt sig mätt. Det starka brännvinet gick honom dock åt huvudet och han fann det rådligast att gå till sängs. Lunkentuss frågade om soldaten inte skulle mönstra krigshärden först, då detta var brukligt när det blev en ny konung i landet. Soldaten svarade att han skulle bese hären nästa dag och bad Lunkentuss att ordna en lämplig klädsel åt honom för evenemanget. Nästa dag inspekterade soldaten hären i en dräkt konstfärdigt omsydd från trollkonungens klädnad av en förstklassig trollskräddare. När soldaten kom ut tog alla generaler mot honom med stor musik. Soldaten mönstrade regementena. När han kom till det sista var det bara vilddjur, drakar och björnar. Kära Lunkentuss, sa soldaten. Detta var ett fult regemente. Ja, ers majestät, men det är det bästa folket när nöd är och färde. Soldaten tog nu en snabb trollhäst och reste till kungens huvudstad. Där fick han veta att fänriken och sergeanten återvänt med prinsessorna och att de hyllades som hjältar. Fänriken och sergeanten skulle gifta sig med de äldsta prinsessorna, men först skulle lämpliga klänningar sys upp för de 3 prinsessorna. Soldaten gick då till hovskräddaren och presenterade sig som en skräddargesäll, tränad i sömnad av hovklädnad. Soldaten frågade om det fanns arbete åt honom hos hovskräddaren. Hovskräddaren svarade att han behövde hjälp med att sy upp klänningar till de 3 prinsessorna. De hade mycket bestämda önskemål som skräddaren hade svårt att uppfylla. Soldaten svarade att detta var hans specialitet. Om han fick skräddarkammaren för sig själv skulle de 3 klänningarna vara klara till nästa dag. Hovskräddaren gick med på detta. Soldaten fick nu det tyg som kläderna skulle göras av, med allt tillbehör i form av guld, silver och pärlor, samt en kammare jämte en flaska vin och tobak. När han blev ensam tog soldaten sin pipa och blåste. Strax var Lunkentuss där. Lunkentuss tog med sig tyget och tillbehören och ritningarna till trollskräddaren, som snabbt sydde upp de 3 klänningarna som Lunkentuss sedan tog tillbaka till soldaten. När det blev morgon kom hovskräddaren till soldatens kammare och frågade om arbetet var påbörjat. Jo då, svarade soldaten, och avslutat också. Hovskräddaren blev mäkta förvånad och övermåtta glad.
Han skyndade till slottet med klänningarna och sina gesäller, inklusive soldaten. På slottet samlades alla de förnämsta personerna i riket, däribland fänriken och sergeanten som nu hölls för prinsar, för att beskåda provningen av klänningarna. Soldaten skötte passning, då han var den gesäll som sytt klänningarna. Ingen kände igen honom som den soldat som frälst prinsessorna. Soldaten passade först på den äldsta prinsessan och sedan på mellanprinsessan och slutligen på den yngsta. Alla imponerades mäkta av de underbara klänningarna. När soldaten passat den yngsta prinsessan kysste han henne. Kungen blev förbittrad och befallde att den oförskämda gesällen genast skulle gripas och sättas i det värsta fängelse som i staden fanns. Men nu kände den yngsta prinsessan igen soldaten. Nådige fader och konung, sa hon, detta är den soldat som frälste mig och mina systrar från trollet. De två andra prinsessorna kände nu också igen soldaten och välsignade honom. Vem är du? Frågade kungen soldaten. Jag var soldaten som gav sig ut för att söka prinsessorna. Nu är jag kejsare över trollnationen och min flotta ligger nu i din hand och mitt bästa regemente håller nu bron till ditt slott. Kungen såg ut över staden från sin balkong och såg att vad soldaten sagt var sant. Hela historien kom nu fram. Fänriken och sergeanten försökte smyga undan men greps strax. Det gavs valet att mönstra in som soldater i trollarméns monsterregemente eller att dömas av kungen. De valde monsterregementet för att frälsa sina nackar. Soldaten klädde sig i sin fursteliga skrud och ett bröllop hölls genast mellan honom och den yngsta prinsessan. Efter ett år dog den gamle konungen. Då soldaten tog mot hela riket gav han Lunkentuss det förtrollade landet. Och där lär Lunkentuss nu vara, om han än är i livet, så som herre och konung däröver.